Din pappa vill visst verkligen att du vinner. Vad får du att säga det? Åh nej, vad pinsamt. Bry dig inte om honom, Mulle. Även om du förlorar kommer du alltid att vara mammas stiliga lilla favorit, Mullvad. Åh, sluta mamma. Jag är ingen valp längre. Det skulle verkligen hjälpa min karriär som modell om jag vann. Hej. Det finns inga regler, Tracy. Koncentration nu. Tävlingen ska börja. Välkomna mina älsklingar. Dagens tävling kommer att ta er genom, under och till och med över Mullköping. Det finns inga regler. Vänta, va? Vad menar hon med inga regler? Det betyder att vinna till vilket pris som helst. Tävlande, klara, gå! Då var vi i väg! Vilken start för Mullen! Woho! Titta på honom! Han leder gruppen! Ja, det är ett riktigt mysterium vem som sitter bakom ratten på den där Mullinatorn! Det dröjde inte länge innan man smutsiga tricken visade sig. Vad fräckt. Gasen i botten, Mulle. Och nu åker Mulle åt fel håll. Se upp. Fel håll. Kan ingen säga åt honom att vända? Det betyder att Mullinador redan har tagit ledningen. Smutsiga trick från gamlingen där. Inga regler. Typiskt. Han har alltid varit en smutsig gammal mullvad. Det där gick inte som planerat. Du börjar få koll på det här. Ja, Tracy. Det handlar om de två R:en. Rörelse och position. Kolla nu, Slingris. Det är visst dags för slämmen redan. Vilka minnen tar du? Hörde du något? Håll i det, Dotty. Helt ärligt, Tracy, jag har ingen aning om vad som händer. Jag blir yr bara av att titta på. Åh, maska, det är Mullinato. Någon använder tuggummi. Tuggummi-kanon. Men jag och Maria har fastnat, Dotty. Jag önskar vi hade en sån. Det här är en tävling, Dotty. Jag vägrar att ta till såna smutsiga trick. Härligt, din pappa kommer säkert förstå när du förlorar. Kom i hack i hän! Såg du det där? Det är inget fel med den bilen. Förutom att den fastnat i en buske. Förlåt, Mysterio, men du förtjänar det faktiskt. Förtjänar sommaren hösten? En väldigt skarp sväng där. Kommer de klara den? Kom igen, Mulle! Hon hänger kvar som ett blåbär! Tracy, nu får du mig att längta hem! Vad du än gör, titta inte ner! Jag hade inte tänkt det. Och ligg inte bakom andra tävlande! Varför inte? En mullatta med extra skum kommer här! Såg du, Tracy? Jag kan inte se. Jag tvättar bort det. Fortsätt bara trappa. Skynda, Dotty. Det går inte. Vänta. Bättre. De sjunker allt lägre och lägre. Håll i dig. Nej! Det ser inte bra ut för Mulle. Har du sett vilken loop? Vad var det du sa om att inte titta ner? Just nu är upp och ner. Manny, tack och lov! Tack, kompis! Hur kom du före mig? Allt är tillåtet, Les!